Tack för det, Magnus. Hörrni, det är jättetrevligt att få vara tillsammans med er den här dagen. Och då på det som vi kallar för vårt första landsbygdsforum. Jag har tagit initiativ till den här sammankomsten, till det här mötet, för att vi som känner lite extra för den svenska landsbygden ska få möjligheter dels att träffas, men också en möjlighet att utbyta tankar och alla de idéer som jag vet att vi bär på allesammans. Och jag måste säga att det är tryggt. Det känns väldigt tryggt, men också hemtamt för mig att vara i de här sammanhangen där det finns ett sånt engagemang för det som ligger oss och mig så väldigt, väldigt varmt om hjärtat. I ungefär 1,5 år så har jag nu burit titeln landsbygdsminister. Och jag kan inte annat säga än att tiden går oerhört snabbt och fort. Och det är väl bara på det sättet att det är ju en förmån att få jobba med frågor som man känner lite extra för, och då går ju tiden väldigt snabbt. Däremot kan man säga att mitt departement, landsbygdsdepartementet, är ett ganska ungt departement. Men faktum är ju att redan när alliansregeringen tillträdde, vilket den gjorde 2006, så framgick det av den regeringsförklaring som statsministern då avlämnade att vi i regeringen skulle ta fram en samlad strategi för att stärka landsbygdens utvecklingskraft. Vi har också gjort så. Vi, alltså regeringen, överlämnade till riksdagen en strategi i mars 2009. Men nu är det ju bara på så sättet att strategier i all ära, det är jättebra. Men nu ska det här också omsättas i praktiken, och det är den fasen som vi just nu är inne i. Och för mig är det då viktigt att påpeka att landsbygdsperspektivet ska och bör genomsyra alla politikområden, alla områden. Och varför nu detta? Ja, ett skäl är ju att lite grann över 3 miljoner människor bland oss bor utanför det vi kallar för tätorter, alltså på den svenska landsbygden. De gröna näringarna och de ansvarsområden som finns på landsbygdsdepartementet betyder oerhört mycket för landsbygdens utveckling och tillväxt. Men det räcker inte. Det räcker inte för att skapa tillväxt och jobb i hela landet. Alltså, jag säger jättegärna, och jag gör det ofta, att jag måste också ha hjälp. Jag måste ha hjälp av mina statsrådskollegor som finns i regeringen i stort för att vi ska lyckas och för att vi ska få ett Sverige som lever i alla dess delar. Och varför är detta viktigt då? Ja, som jag ser det så är det ju bara på det sättet att en levande landsbygd, alltså det är en förutsättning för levande städer och för att vi ska få tillväxt i hela landet. Det är många pusselbitar som behövs. Det behövs fler företag, stora såväl som små företag. Men det behövs ju också vägar, bredband, förskolor och skolor, fotbollsplaner och kulturella aktiviteter, samlingslokaler, affärer, post och bank och allt annat vad det nu kan vara för någonting. För det finns mycket man skulle kunna räkna upp på en sån här lista. Alltså, det är därför som det är så jätteviktigt att alla politikområden kan samverka och arbeta mot samma mål. Men vi måste ju också påminna oss ibland, tycker jag, att landsbygden är inte homogen. Den ser olika ut, beroende på ibland var i landet man befinner sig och ibland på andra saker. Norra landsbygdsområden växer faktiskt så det knakar, medan andra områden som vi kallar för landsbygd har problem. Problem med till exempel utflyttning av människor. Vi vet att, och detta är ett faktum då, över tid så har antalet personer på den glesa landsbygden fått längre till exempel matbutik eller bensinstationen.
Alltså det är därför det är så viktigt att vi fortsätter att jobba för att skapa möjligheter och lyfta fram landsbygdsperspektivet så att alla delar får möjlighet och kan blomstra. Så det är ju bara på det sättet att jobb spelar en oerhört stor roll när man väljer bostadsort eller var man ska framleva sitt liv. Och det har nog inte undgått någon att Europa och världen under flera år befunnit sig i en lågkonjunktur. En lågkonjunktur som har historiska dimensioner. Och även om vi i Sverige har klarat oss förhållandevis bra så kan man ju bara konstatera att ja, lågkonjunkturen som vi har i världen, den har påverkat oss också. Och även den svenska landsbygden. Under 2009 och 2010 så hade vi faktiskt en negativ utveckling både vad det gäller antalet arbetstillfällen och antalet arbetsställen, alltså företag på landsbygden. Men nu ser vi faktiskt små tecken på att konjunkturen vänder och att landsbygdsområdena ger förutsättningar för fler jobb och fler verksamheter i företag. Men jobb trillar ju som bekant inte ner från himlen ovanifrån. Det skapas ju i nya och växande företag och verksamheter. Och då är det glädjande att kunna konstatera att antalet nya företag på landsbygden har ökat de senaste 2 åren. Och det är med faktiskt hela 10%. Och det är mycket det i sammanhanget. Och det är också positivt, mycket positivt till och med. Och jag ser gärna att den siffran ökar ytterligare. Med syftet att skapa fler jobb så lanserade jag för några år sedan en vision som döptes till Sverige, det nya matlandet. Det kanske är någon. Det är inte säkert, men kanske det är någon i det här rummet som har hört talas om den här visionen tidigare och kanske till och med har hört mig prata om den någon gång. Men jag ska ändå passa på, trots detta, att nämna några ord omkring matlandet. Och jag gör det jättegärna av många skäl, men ett av skälen är att mottagandet, gensvaret, har varit så otroligt enormt. Och det har i sin tur inneburit att idag så är det inte min vision längre, utan idag så jobbar hela regeringen med visionen Sverige, det nya matlandet. Och det beror på lite olika saker. Att hela regeringen arbetar med den här visionen, men också att emottagandet har blivit så enormt stor, gensvaret har blivit så enormt stor. I alla delar av vårt land. Ett av skälen tror jag är att visionen bygger på hela livsmedelskedjan. Från jord till bord. Från havet och vattnen till bordet. Från fiskaren, från bonden i primärledet. Med små och stora livsmedelsföretagare och förädlare däremellan. Till restauratörer och de 3 miljoner människor som varje dag serveras en måltid som äts vid skolan, förskolan eller inom vården. Till turister som får en upplevelse i samband med den måltid som man måste äta även som turist. Och som ger turisten en fin och vacker upplevelse av skilda delar av vårt land. Jag tycker faktiskt vi har kommit en riktigt god bit på väg för att få genomslag för de här idéerna. Och det är många aktiviteter, det är utveckling och det är företagande som kan kopplas till Sverige, det nya matlandet. Och det behövs därför att det övergripande målet är, som jag nämnde, det är ju att skapa jobb. Och vårt mål är att vi till 2020 ska ha skapat 20 000 jobb i och runt det här projektet och visionen. Genom mat
och upplevelse i samband med mat. Skogsriket med värden för världen. Det är ett annat projekt som jag gärna vill lyfta fram i det här sammanhanget. Fokus ligger också här på jobb och tillväxt. Och syftar till att tillvarata skogens alla värden. Skogen är redan idag Sveriges viktigaste inkomstkälla. Vi har nettoexport till exempel. Nettoexport på 129 miljarder kronor i fjol ifrån vår svenska skog och produkter därav. Och för det, för den som är intresserad av att jämföra och räkna, kan man ju konstatera att man kan faktiskt köpa 550 000 splitter nya Volvo-bilar med extrautrustning. Och med det vill jag ha sagt att skogsbruk och skogsindustri kopplad till den svenska skogen har en enorm betydelse för den svenska ekonomin. Och det handlar ju dessutom om att över 100 000 jobb skapas och finns runt den svenska skogen och de allra flesta på den svenska landsbygden. Men de ska bli fler. Från den råvara som finns i de svenska skogarna så kan det skapas, som ni väl känner till, allt från bränsle till bilar, till möbler, kemikalier, papper och kläder och mycket, mycket annat. Men vi kan bli än bättre på att använda skogen för att skapa jobb på landsbygden och i småortssverige. Alltså skogsriket är tillsammans med syskonsatsningen Matlandet två utav mitt departement, landsbygdsdepartementets prioriteringar under den här mandatperioden. En tredje prioritering, det är regelförenkling. Så naturligtvis har en jättebetydelse för såväl Matlandet som för skogsriket. Kärnan i regelförenklingsarbetet, det är precis som det låter i ordet. Det handlar om att förenkla företagets, företagarens vardag. Och därmed göra det än lättare för företaget, företagaren, att växa, att utvecklas. För mig är det självklart att företagaren ska syssla med det som företagaren vill göra, nämligen sin verksamhet. Och med att utveckla sin affärsidé, sina affärsidéer och inte fylla i blanketter. Oh, tack. Regler och processer ska ju anpassas till företaget och företagarens vardag och verklighet och inte tvärtom. Och många gånger så är det faktiskt tvärtom. På landsbygdsdepartementets områden så har vi lyckats att minska kostnaderna vad gäller regelkrångel med faktiskt hela 37%. Och det innebär rejält mycket pengar för företagen och dess verksamheter. 3,5 miljard i minskade kostnader nämligen sedan år 2006. Men jag är inte nöjd med detta. Ribban har jag nu höjt betydligt och sagt att vi ska nå en 50-procentig kostnadsminskning för byråkrati och administration till år 2014. Men det handlar också om vad vi kallar för den upplevda regelbördan. Som företagare tycker jag man verkligen ska känna att, och uppleva att det har blivit förenklingar. Och där är vi inte ännu, så där måste vi också ytterligare anstränga oss. Och som ni säkert har märkt så har det gjorts och genomförts mycket för att stärka utvecklingskraften.
Och jag kan verkligen rekommendera en skrift som heter Utvecklingskraft. 156 insatser som stärker utvecklingskraften i Sveriges landsbygder. En skrift som publicerades för några år sedan. Och där man kan se, tycker jag, intressanta förändringar som skett under de senaste åren. Men också om man vill ha ett alternativ till deckaren på nattduksbordet. Nu är det dags att gå vidare, hörrni. Vilka, tycker jag, fylla på den här listan med 156 åtgärder? Och det är därför, och ett av skälen till att vi träffas idag. För mig är det viktigt att få med alla er som sitter här och ni som är med på den webbsändning som är. Men det är mycket arbete som ligger framför oss också, trots att mycket är gjort. Och det är både därför att, som jag inledningsvis sa, jag vill och behöver ta del av de idéer som ni bär på och de idéer och förslag som ni har. Men också för att se hur vi tillsammans kan stärka utvecklingen på de svenska landsbygderna. För det är ju faktiskt så att det är ni som faktiskt gör skillnaden. Alltså det är i er förening, er organisation, på er myndighet eller er företag, i er verksamhet som den svenska landsbygden byggs och ingen annanstans. Och jag ska ju göra vad jag kan för att kratta manegen för er. Så att jag ger förutsättningar så att ni kan göra ett bra jobb i er verksamhet. En del av det här med att kratta manegen kan ju vara att skapa ett nytt arbetssätt. Och det har vi gjort. Vi har kallat och döpt det till landsbygdssäkring. Kristina kommer sedan mera att prata mer om vad landsbygdssäkring innebär. Men i korta drag kan man säga att det innebär att landsbygdsperspektivet förs in som en naturlig del i regeringens arbete. Och allting ska ju ha ett namn här i livet. Vi har som utgångspunkt i det här arbetet tagit fram en modell. Och den har vi döpt till flataklocksmodellen. Och varför har vi gjort det? Jo, flataklocken i Medelpad har bedömts vara den geografiska mittpunkten i vårt land. Den fastslogs 1947 och man gjorde det på ett mycket sofistikerat sätt. Man klippte nämligen ut en Sverigekarta i styvt papper. Och där knappnålen balanserade. Och det råkade den till att göra på flataklocken. Där blev Sveriges geografiska mittpunkt, för där vägde det jämnt. Det är inte många, kanske ingen, som bor på flataklocken idag. Men tanken och historien inspirerade mig till att skapa ett första steg på vårt departement och dess arbete med att landsbygdssäkra alla beslut. Och det är mycket enkelt. Inför alla beslut så ska vi fråga oss, tycker jag och vi, vilka konsekvenser som det här tänkta beslutet får för flataklocken. Alltså genom två enkla frågor, mycket enkla frågor. Blir det lättare eller svårare att leva i flataklocken? Fråga nummer ett. Och fråga nummer två. Blir det fler eller färre jobb i flataklocken? Självklart kan man byta ut ortsnamnet flataklocken mot precis vilket ortsnamn som helst i vårt land. Men jag tycker det är principen som är viktig, att vi lyfter fram landsbygdens betydelse för jobb och utveckling i hela vårt land. Ni kommer som sagt att få höra väldigt mycket mer om det här arbetet som nu är igång utav nästa talare. Nu har jag kommit till vägs ände och tackar för att ni har lyssnat.